Har du någonsin stått och dragit i en dörr som sen visar sig gå utåt? Ja, det här kan ju kännas lite pinsamt. Men jag skulle vilja hävda att felet faktiskt inte ligger hos dig och mig, utan i utformningen. För ser det ut så här, ja då får ju vi människor problem. Vi förleds ju att dra i handtagen, men det fungerar ju inte. Jag skulle till och med vilja gå så långt som att säga att den här dörren är trasig. Den här typen av dörr kallas för att för Norman-dörr. Ja, varför då kan man undra? Jo, efter formgivaren Donald Norman, som i sin klassiska bok The Design of Everyday Things gjorde oss uppmärksamma på det här problemet. I den här boken använde han också för första gången begreppet affordances, eller affordanser på lite hemmagjord svenska. Affordanser, ja, det är alltså de sätt på vilket ett objekt eller tjänst signalerar hur det ska användas. Hur det så att säga bjuder in till användning. Exempelvis, handtag. Det är en affordans som gör att de flesta av oss kommer att vilja dra i dem. Och om dörren verkligen går inåt, då har ju affordanserna lett oss rätt. Men om dörren går utåt däremot, Norman-dörr. Nu började jag fundera. Skulle vi kunna applicera affordans på agila ramverk? Vad signalerar de kring hur de ska användas? Tänk om de signalerar fel, så att människor får problem att använda dem. Vad borde de signalera? Låt oss undersöka ett godtyckligt agilt ramverk och se vad vi kan hitta för affordanser. Och jag tänker att vi tittar speciellt på införandet, eftersom det är då vi börjar att använda verktyget. I SAFe finns ju föredomligt nog en implementation roadmap som beskriver det rekommenderade sättet att införa SAFe. Det borde ju vara ett bra ställe att leta affordanser. Så låt oss nu göra ett tankeexperiment och sätta oss i vdns skor som har hört att det här med agila arbetssätt, det är ett måste. Vad ser jag då som lekman för affordanser? Ja, jag ser ju redan i rubriken att SAFe någonting som implementeras, så det är uppenbarligen ett slags införandeprojekt. Jag ser att det behövs specialister som leder arbetet. Medarbetarna kommer att vidareutvecklas och coachas i det nya arbetssättet. Jättebra. Jag ser också att det redan finns, tack och lov, en övergripande plan för införandet. Vi behöver bara följa den snitslade banan med tydlig början och tydligt slut. Och jag ser också att det verkar handla om en större paketlösning med både ny organisation och nya processer och ja, till och med ny kultur. Best practice som experterna vet fungerar från andra organisationer. Skönt. Ja, det här gör ju den pressade vdn lugn. Själv blev jag lite fundersam. Men vad skulle jag då vilja se för affordanser? Ja, jag tänker att det vore bra om ramverkets affordanser var i linje med vad vi idag vet om organisatorisk förändring och utveckling. Vad som gör den framgångsrik och uthållig. Eftersom en agil transformation verkligen är en stor förändring. Så här är mitt förslag på 4 önskvärda affordanser. Situationsanpassning. Om vi ska hitta arbetssätt som funkar för oss, då måste ju vi kunna välja och anpassa arbetssätten till vår situation. Och det här vill jag ska synas. Inkludering. Människor vill ju ha förändring, men vill inte bli förändrade, brukar man ju säga. Det ska vara tydligt att vi på allvar förväntas att bjuda in och engagera människor redan från början och ge dem något att säga till om. Komplexitet. Organisatorisk förändring är en högst osäker syssla. Vi bör kunna se hänsyn tagen till komplexitetens roll vid införandet och även därefter. Kontinuitet. Företag idag måste vara adaptiva. Ett agilt ramverk måste signalera hur förändringsarbetet ska byggas in i organisationens operativsystem. Men vänta nu. Det här var inte alls de affordanser som vi såg hos SAFe. Jag kan inte hitta någon av dessa i SAFe. Så det här skulle alltså kunna leda till att organisationer inför SAFe på ett sätt som exkluderar medarbetarna från lösningen med arbetssätt som rullas ut över organisationen i en massiv engångsinsats utan någon större situationsanpassning eller medvetenhet om komplexitet. Vem hade kunnat ana det? Ja, då måste vi alltså ställa oss frågan.
Är safe alltså ett normenramverk? Ja, kanske det. Tänk om alla våra fina agila metoder och ramverk är det. Tänk om de uppvisar sådana affordanser kring införande och förändring att de liksom vilseleder oss som ska använda dem. För i så fall, tänker jag, är de precis som dörrarna. Vi kan faktiskt säga att de är lite trasiga. Nu är det inte meningen att man ska bli ledsen av det här. Men det här handlar inte, för det här handlar inte om enskilda safe-införanden, utan om affordanser, hur vi bjuds in att använda ramverket. Och jag tänker att det är viktigt, för affordanserna vägleder ju majoriteten. De av oss som kanske inte är superexperter på organisatorisk utveckling. Och jag tror att sättet som vi inför och använder ett ramverk egentligen kanske är viktigare för resultatet än ramverket självt. Men finns det ens några alternativ då? Jag skulle vilja hävda att det gör det. Men först måste vi göra en liten avstickare. Varför går vissa team igenom ärenden från höger till vänster på sin teamtavla? Det verkar ju bakvänt. Jo, men det är ju för att ärenden längst till höger är närmast att bli klara. Jaha, ja men än sen då? Jo, för att när de är klara då har vi ju kanske vi kan uppnå en effekt. Eller uppfylla någons behov. Och det vi utvecklar ska ju helst vara en konsekvens av de här behoven. Vi går så att säga från höger till vänster i bilden. Från effekter och behov till lösning. Men när vi jobbar med organisatorisk utveckling, då verkar det som att vi lätt glömmer det här. Vi börjar då istället med att införa nya strukturer, processer och roller och sen hoppas vi att vi ska få önskade effekter. Vi går så att säga från vänster till höger. Och det här känns galet för mig. Vi har ju redan löst det här. Varför inte börja med önskade resultat, effekter och behov och sedan utforma våra förändringar efter det? Och det är mycket det som Agenda Shift handlar om. Vad är Agenda Shift? Ja, det är ett ramverk för förändringsarbete med lean-agila rötter. Här är en överblicksbild. Den kan vara lite svår att förstå om man ser den för första gången. Men för att ni ska få någon slags känsla så låt mig i korthet dra igenom dess principer. Vi, organisationen själv, utgår från behov och skapar oss en gemensam ideal målbild. Vi identifierar vad som står i vägen för oss och sen vänder vi de här hindren till önskade resultat, outcomes, som vi är överens om. Vi kartlägger önskade resultat för att bättre förstå deras karaktär och relationer och skapar då så att säga en synlig agenda för förändring. Vi genererar och prioriterar bland olika möjligheter. Vi skapar sedan förändring genom experiment där våra antaganden snabbt kan testas. Och vi organiserar förändringsarbetet efter flödesprinciper. Vi ser förändring som verkligt arbete som ska upprätthållas. Ja, det här var ju kanske lite abstrakt. Hur kan det se ut i verkligheten då? Ja, men låt oss titta på några exempel. Det här är från en workshop när en grupp har fått ta fram sin egen gemensamma vision, sin målbild. Där de har tänkt sig ett framtida firande av allt som de har åstadkommit. Och notera att Agenda Shift inte säger något om vilka effekter organisationen väljer. Här ser vi en kartläggning av önskvärda resultat som pågår. Vi kan se hur gruppen har börjat placera ut dem efter hur enkelt de kan hitta och enas som sätt att uppnå dem. Nere till höger placerar de resultat som de tycker är uppenbara. Uppe till höger behövs det en expert. Uppe till vänster. Det finns inte ett rätt sätt utan flera olika möjligheter. Utgången känns osäker. Nere till vänster. Nej, vi ser inget sätt alls just nu. Om du har läst lite komplexitetsteori så känner du kanske igen de här fyra hörnen. Det här är en så kallad A3. Den beskriver ett experiment. Ett förbättringsexperiment. Det handlar alltså inte om att införa X eller implementera Y. Utan om att starta från nuläget. Pröva en hypotes med tydliga motiveringar, tidiga indikatorer, antaganden etc. Seriösa experiment helt enkelt. Och det här är från en workshop där deltagarna spelar Changeband. Och Changeband det är ett spel som lär deltagarna hur kanban-tavlor för förändring fungerar. Ni ser kanske att fotot är taget innan VIP-begränsningar infördes.
Agenda Shift uppfyller alla mina önskvärda affordanser. Jag ser inkluderande situationsanpassad förändring med hänsyn tagen till komplexitet och med en tanke på hur förbättringsarbetet ska fortsätta efter att konsulterna har gått hem. Och orsaken till det här är inte att Agenda Shift är överlägset safe, utan att det angriper samma problem från en helt annan vinkel. Vilket för mig till det som jag egentligen kanske vill säga till er idag. Jag tänker att vi inte ska lära folk arbetssätt. Vi ska inte lära dem Safe eller Scrum. I alla fall inte som en utgångspunkt för förändring. Jag tror att vi måste vara mycket lättare på handen än de klumpiga utrullningar som vi ser idag. Jag tycker att vi först borde fokusera på att lära vår organisation att själv arbeta med sitt förbättringsarbete på ett bättre sätt. Kanske ett som är situationsanpassat, inkluderande, komplexitetsmedvetet och kontinuerligt. Jag heter Joakim Mandingholm. Du hittar mig på Adaptiv. Tack för mig.